Nu! Jag kommer att rida. Nu ska jag göra en backflip. Wow! Jag ska visa er hur man gör enkla, eller hur man gör en backflip när man lär sig. Då gör man först så. Sen så gör man det högre. Där fäller jag. Sen så gör man så. Så gör man så. Det var den sista bakåtarmvolten då. Sen kommer det nästa. Kan man börja med att hoppa på ryggen och sen bakåtvolt. Gör så. Ja, typ en månad. Det vet ni. Och kan komma. Börja och komma upp i en sån. Kanske man kommer upp till en sån. Och sen, då kommer det enklaste av dem alla att göra så. Ska visa lite andra volter också. Häng på. Så här. Klarar det? Så gör man bara lite så här. Klarar man det också? Så hej då! Vi syns i nästa video. Hej då!